Ah, there's nothing better than a bonfire. Why? Why the fire? Why turn the fire off? I should get a tinder box and light the fire up. Shina, we're going to go until the end. Ni castle story. Den här gången kör vi Lonely Christmas på engelska. Jag hade den förut, men då var den på tyska, så jag förstod det ingenting. Fast den fanns på engelska också, så jag installerade om den. Och jag har en ny dator nu. Okay. I sat in my couch like every evening in front of my chimney, smoked my pipe and drank a glass of wine until I heard a scream. I looked out of the window into the direction of the old house from where I thought I would hear it. But this house was abandoned. Why, I thought, you only imagine that. I went back to my couch and smoked for the rest of the evening my pipe without hearing any more screams. Okay. Na. Se. Nå, nej, men julgran. Ja, det är väl lite tråkigt att fira jul ensam. Julen ska man ju fira med släkten. Okej. Okay. Nej, men till då. I was on my way to bed and I suddenly heard a cry. I rushed to the window. He came like a few days ago. From the direction of the old house. I wondered what that was. No one lives there. Maybe I should be on my way there and take a look what is going on there. But in some way, I am afraid. Not that I believe in ghosts. But this is really weird. Okay. Jag ska ta med mig den här. Åh, den. Sånt här bonus. Här var det låst. Så jag ska krossa fönstret. Jag ska ta en till med mig. Varför kommer jag inte ut? Så. Behöver vi oss ut. Jag tänker inte fejla igen. Försiktigt. Försiktigt. Och så gör jag så här bara. Nej! En bok. Sanity potion. Nu mår jag lite bättre. Note. I sat at my night the way before. I heard it a scrape on the wall. I turned on the light in the hope to something, but the only thing I saw was a shadow on the wall, and in the next moment it disappeared. I sat for a few minutes motionless in my bed. Then I turned off the light and noticed that the scrape came from under me. I crawled deep under my blanket and hoped that it soon ceased. At some point I fell asleep despite my panic. Okej. Jag är redan kollad där. Nej, dörren är låst, men nyckeln funkar inte på den dörren. Så nu ska jag gå tillbaka. Nej, det är inte fel. Som jag gjorde förut. What? Vad har det där hänt? Den där dörren som är låst. Ja, det är Viktor som har varit i farten igen. Han slog sönder dörren medan jag var borta. Så. Sh-
Shit, the door's closed. I need a key. We har the room key. Ja, och just nu har jag ingen lantern. Så jag beklagar om det är mörkt. Så så gå in hit. Här inne finns hiten. Celery potion. Okej. Upp den där. Bort. Nu vet jag. Ni ser bara att det där är fake. Hua! Jag måste trycka två gånger för att det ska reagera. Viktor! Slut och feed! Shit. Inte den Viktor. Okej, men det är inte så allvarligt. Han försvinner. Nu ska jag upp hit. Ja. Shit. Dit ska jag inte gå. Hej, Gary. Så. Så då. Så vi tar den lappen. Slowly the situation escalates. It also heard with a scream out of the direction from the lonely house. Then it's scratching on the wall. Basically, I could make it. But what happened last night to be taken seriously? As always, I was sitting in my room in front of the fireplace. This one heard some strange noises, and suddenly it pounded on my door. I thought it would break apart, so I jumped up and opened it. As I stood in the hallway, I saw the door on the left side was completely broken, and the shadow rushed into the room. The next thing I heard was a loud rumbling, and when I came into the room, I discovered a pool of blood in front of my closet, which was knocked or fallen down. I looked for a short time around, but I found nothing else. I went back to my room, plopped down on the chair, and fell asleep. The pool of blood could be wiped away later. Okay, on crowbar. So. Så. Det börjar bli sent här. Det var det med att vi kom ifrån. What the hell? Vänta. Can't get over there. Ja, det står någon där borta. Hallå? Okej, men då får jag gå tillbaka då. Wow! Viktor! Shit! Så, nu tog jag lite sanity. Så gå tillbaka då. Okej, men jag borde nog. Så jag avslutar här, så ses vi i nästa avsnitt. Så, hejdå!